Hejsan alla ungdomar, höstlovsvecka nu. Nu på torsdag, 9.30 samling i Tälje, gymnasiet Hallen, fotbollsgemenskapen inbördescup. Alla Södertäljes högstadieelever välkomna. Vi lottar er med i olika lag där vi kör genom en grupp och semifinal och final med fina priser. Och här är den stora bucklan som vi kommer att rista in era namn i, en vandringspris. Du kan gå in på YouTube, FGs inbördescup 2011, och se hur vi hade det där. Och vi hoppas vi får en likadant dag med kärlek och gemenskap tillsammans. Hela Södertäljes högstadiet elever, 7, 8, 9, alla är välkomna att delta gratis. Ha det bra och vi ses 9.30 samling, nu torsdag. Hej!